Fick du med måsarna också eller? Glad pingst och välkommen till en ny helgmålsstreaming från Betelkyrkan i Ljungby. Pingst. Johannes berättar i kapitel 14 att Jesus säger så här: jag ska be Fadern och han ska ge er en annan hjälpare som ska vara hos er för alltid. Sanningens ande. Världen kan inte ta emot den eftersom världen inte ser den och inte känner den. Men ni känner den eftersom den är kvar hos er och kommer att vara i er. Jag ska inte lämna er ensamma. Jag ska komma till er. Jag ska inte lämna er ensamma. Jag ska komma till er. Ensamhet, detta ruggiga ord. Gemenskap, detta vackra ord. Ingen utav oss har nog någon aning om hur många saker som har mätts i våra liv och på den här jorden. När vi var små så mättes maten vi skulle äta och centimetrarna som vi växte. När vi kom till skolan så mättes kunskapen som vi skulle lära oss. Och på idrottslektionerna så mättes höjden och längden som vi hoppade. Och när vi sen kom till arbetslivet så mättes tiden som vi kunde producera en vara på. Mycket går att mäta. Och vi människor är nog experter på mätning. Men allt går inte att mäta. Eller hur mäter man något som är evigt? Eller hur mäter man något som är fullkomligt? Och om något är fullkomligt, kan det då bli mer fullkomligt? När Gud skapade världen så säger Bibeln att Gud skapade världen fullkomligt. Och fast Gud hade skapat allt gott och fullkomligt, så får vi plötsligt ana ofullkomligheten mitt i det fullkomliga. Det där stämmer ju inte med logiken och ska nog inte stämma med logiken. För detta går utöver det logiska. När Gud har skapat den första människan, Adam, så är allt fullkomligt. Ändå fattas något och Gud skapar en människa till, Eva. Och så får vi ana det vackraste och skönaste mitt i fullkomligheten. Gemenskapen. Det Gud redan är får människan genom Guds vilja bli. Gemenskap. Första Mosebok berättar i kapitel 2. Herren Gud sade, det är inte bra att mannen är ensam. Ensamhet, detta ruggiga ord. Gemenskap, detta vackra ord. Nu lever vi i coronatider. Och fast världen under de här få veckorna har krympt för oss så att den här planeten känns bara som en trång myrstack där vi trampar på varandra, så är ju detta ändå en tid när väldigt många får smaka just detta. Ensamheten. Inte bara den fysiska ensamheten, det är att man inte får träffa sina barn eller sina barnbarn, utan mera den existentiella ensamheten. Och även om man har fru och barn i sin närhet, i samma hus, så har ett litet osynligt virus gjort oss så ensamma och så små. Mitt i coronatiden kommer den kristna pingsthögtiden. Jesu undervisning om pingsten och Bibelns undervisning om pingsten har många olika dimensioner. Det är sant att Jesus undervisar om kraft i samband med att han talar om den helige ande. Men räknar vi den här texten i Johannesevangeliet som vi läste
som något utav det första Jesus undervisar sina lärjungar om när det gäller just den helige ande, så ser vi att gemenskapen betonas av Jesus. Pingsten och den helige ande bryter den existentiella ensamheten och skänker oss gemenskap. Gemenskap är den helige andes specialitet. Gemenskap med Jesus själv. Jag ska inte lämna er ensamma, sa Jesus. Jag ska komma till er. Men också starka band som binder och knyter kristna till varandra och nära varandra. Andra Korinthierbrevet i Nya testamentet avslutas med en trefaldig välsignelse som vi inte så sällan har använt när vi kanske har avslutat en kristen gudstjänst. Paulus skriver och önskar oss nåd från vår Herre Jesus Kristus, kärlek från Gud och gemenskap från den helige ande. Gemenskap från den helige ande åt er alla, skriver han. I Filipperbrevet kapitel 2 och vers 1 så ställer Paulus några retoriska frågor. Om det alltså finns tröst genom Kristus, kärlek från Gud och gemenskap från den helige anden. Om det alltså finns gemenskap från den helige ande. En retorisk fråga för Paulus. Bland det vi har kallat för andens gåvor till oss lärjungar så är gemenskap andens specialitetsgåva till oss. Denna pingsthelg vill Guds helige ande uppfylla ditt liv. Dra dig djupare in i Guds gemenskapen. Och fast vi har svårigheter att rent fysiskt träffa varandra nu och fira gudstjänst som vi har varit vana vid, så vill den helige ande ändå fördjupa din relation med andra kristna bröder och systrar. Och kanske visar den helige ande dig på något konkret steg som du behöver ta för att din gemenskap med andra kristna bröder och systrar ska fördjupas. Greve Nikolaus Ludwig von Zinzendorf, han blev på 1700-talet en ledare för en andlig väckelserörelse som kyrkohistorien har kommit att kalla för hernutismen. Jag väljer att avsluta den här lilla pingstandakten med några bönord som han formulerade. De finns också i vår sångbok nummer 58, Hjärtan enigt sammanslutna. Så här bad greve Nikolaus på 1700-talet. Kristus, du som fört oss samman i en helig syskonrund, låt oss i den heliga flamman brinna till vår sista stund. Låt din kärlek ständigt verka i vårt liv och sätta spår, så att världen klart kan märka vi är dina, du är vår. Amen. Ta oss också emot välsignelse som Gud utlovar oss och andra Korinthierbrevet tillönskar oss. Nåd från vår Herre Jesus Kristus, kärlek från Gud och gemenskap från den helige ande åt er alla. Du som är en bedjare och tror på bönens möjligheter men ändå känner att du vill ha hjälp av kristna syskon i din bön och förbön. I Betelkyrkan så pågår alla vardagar bönesamlingar måndag till fredag. Och vi tar gärna med ditt bönämne om du vill höra av dig. På vår hemsida betelkyrkan.net så hittar du kontaktuppgifter eller mejladresser. Så hör gärna av dig. Gud välsigne dig.
Det finns ingenting som kan mätas med dig. Helt ojämförbar vårt levande hopp. Din närhet, Gud. Jag har smakat din nåd, den kärlek du ger. Bara du gör mig fri från all skuld och skam. Din närhet, Gud. Heligande, kom och möt oss här. Kom. Kom och möt oss här. Kom och...